för en transformation. Ja, jag ska bli... Hi, I'm Kim Kardashian West. Hej på er och välkomna till en till liten video här på min kanal. Det är dags för mig att göra en transformation. Det var ett tag sedan jag gjorde en sån här. Jag ska liksom sminka mig till, inte som, jag ska liksom inte göra så här. Inspired by Kim K, bronze goddess look, whatever. Jag ska på mitt ansikte göra Kims ansikte. Jag är inte jättebra på det här och de få såna här videorna som jag har gjort har varit antingen en hit or a miss. Så att vi får se hur det här går, men jag håller hoppet uppe och hoppas på det bästa. Den här videon är i samarbete med C More, där det finns massa serier och massa filmer. Och det är en streamingtjänst som jag tycker att ni verkligen borde spana in om ni tycker om serier, filmer och en massa reality. Och just reality är inspirationen till dagens look, för att C More har väldigt, väldigt mycket reality-innehåll från Hayu. Och inte bara vilken typ av reality som helst, det är väldigt mycket amerikanskt innehåll och det är ju jävligt juicy. Reality content. Bland annat Keeping Up With The Kardashians, deras 20:e säsong. Så att that's why Kim K. På C More finns även Million Dollar Listing säsong 9, där vi får följa Fredrik Eklund och massa andra liksom toppmäklare i de säljer och liksom allt sånt där exclusive shit. Real Housewives of Beverly Hills säsong 11. Ja tack. Below Deck Sailing Yacht säsong 2. Handlar om livet bakom kulisserna på en sån här lyxig jott, jakt, ja, vi kan inte det här ordet, okej? Okay? Jott. Overserved med Lisa Vanderpump. Hon bjuder hem massa så här kändisar och det blir liksom middagar med Lisa Vanderpump. Det är drama, det är allt trevligt, okej? Okay? Alla de här serierna är antingen pågående just nu eller har premiär i maj. Och, men inte bara de här fem utan jättemycket mer reality content finns på C More som ni kan checka in via länken i beskrivningen under den här videon. Nu, mina vänner, är det dags för mig att bli Kim K. Så, nu får du komma lite närmare och nu börjar vi med mina bryn först och främst. Jag tar en bomullspad och lite handdesinfektion. Det här löser upp all olja och sånt som kan ha liksom kommit från skincare och sånt där som gör att alltså om du har olja och sånt i dina bryn så fäster inte limmet lika bra. Och så tar jag limstiftet och köttar. Och så liksom rullar jag igenom en sån här brynborste. Så att alla hår ligger mot min hud. Och så låter jag det torka lite grann. Och så kör vi typ 3 lager. Nu ska det här sättas med puder. Och istället för att sätta det med setting powder så ska jag testa att sätta det med ett foundation puder. Det är inte jättemycket täckning men... Hej. Ett problem jag har nu är att jag har tappat bort min sån här högtäckande så drag foundation i en ljus färg. Jag tar den här lite ljusare och går på det här för jag tror att det kommer funka bra som, i och med att det är lite blått här och i och med att den är lite orange så tror jag att det kommer med så här motverka. It's a look. Och så blandar jag ut de här kanterna lite grann. Trust the process när det kommer till sånt här alltså. Det här känns väl... Okej. Dumt nog så lade jag ingen primer på min hud. Jag är alltid så jävla nervös inför det här steget för att det, alltså, det här kan bli så kakigt. Vad ska jag göra nu? Ska jag gå in med en concealer här? Jag får panik. Nu tar vi det jävligt lugnt här. Jävlar vad jag skvätter. Så kanske vi gör. Jag går på med vanlig... gud, han var lite ljus. Jag tror jag balanserar ut det sen när jag kör contour. Jag går på med vanlig foundation och... täcker allt. Jag får panik på den här brynen. Den här passade mig för typ någon vecka sedan. Jag har inte varit så mycket i solen. Nu kör jag på brynen här. Alltså jag har sån stress. Jag vill bara att det ska bli fint. Än så länge ser det bra ut. Då måste vi blanda in det här också. Det är det som är panikmomentet. Jag tror att det kommer ordna sig. Alltså, gud, jag är så vit i mitt ansikte. Jag är så kakig att jag tror jag dör. Nu till concealer. Ska vi bli ännu blekare? Jag vill bara få till liksom en någorlunda bas innan vi går in och börjar göra hennes liksom karaktäristiska drag. Det går inte. Det är så torrt. Det är så torrt. Varför är det så torrt? Jag brukar dock känna så här. Alltid i början av såna här videos. Det kan vara så att det här ordnar upp sig. Får vi hoppas.
nu har jag tagit fram en liten bild här på Kim. Och ja du, jag tar den här lite mörkare stick foundationen och så ska vi se till att börja karva ut min panna kanske. Det här kommer ju också täckas ganska mycket i min peruk sen. Jag måste sluta tänka på så här beauty smink finisher, för det här kommer inte bli beauty smink. Jag har liksom en mask på ansiktet. Jag drar in det här mörka lite mer på även mina bryn så att jag får till en rundad och liksom förminskad panna. Och nu till själva näsan, och det är det här jag måste motverka. För att här, min näsa går liksom lite grann ut så här, och sen här går den typ upp i mina bryn. Hennes näsa går liksom rakt, och sen här lite lätt så går den upp i brynen så. Så jag måste liksom börja den här skuggan här någonstans. Jag försöker liksom bara tänka bort mina skuggor helt och hållet och måla på det jag ser på den här bilden. Nu har hon även två stycken skuggor som går så här. Så lite här. Är jag Kim K igen? Här är det två stycken små liksom smile lines som hon har. Här har hon någon slags smile line också. Och här. Och jag måste liksom skala av mina käkben. Det här ser ju så från sidan är det kaos. Och nu läppjävel. Och sen går det in lite här. Nu använder jag den här som jag använde i nu vid Halloween. Jag tar den här vita för att liksom förstärka mina highlights. Så lägger vi lite här. Okej, jag vet inte om jag ser Kim än, men jag tycker att jag har gjort ett OK jobb. Jag vet inte vem fan jag liknar. Har ni sett sista säsongen av Keeping Up, by the way? För som du vet, alltså, Keeping Up with the Kardashians har lagt ner den sista säsongen. Så att gå in på C-more och kika in. Det finns som sagt en länk i beskrivningen. Ska jag ljusa upp här under lite mer? Jag har släppt att det ser kakigt ut, för att det här kommer liksom aldrig någonsin bli en sån här perfect finish. Nu sätter jag det här med lite puder. Oh my god, jag har tappat mitt förstånd. Jag har inte gjort någon alltså kindbenkontor. Börja typ här. Nu kan det här bli väldigt fläckigt för att vi inte gjorde någon grund till det här. Nu ska all krämkontor förstärkas med puder. Och så tar vi lite rouge. Det här glömde jag förstärka. Nu till ögonen. Jag ska bygga upp någon slags mörkare sotning. Måste lägga lite skugga här. Och sen ska jag dra en eyeliner här och liksom skapa hennes typ ögonlock. Eller hennes liksom det här väcket. Och nu ska jag smaka ut både här nere och här ute med en svart kajal. Så någonting, och nu tar jag en borste och blandar ut det här för att smoka ut det ännu mer. Och så sätter jag det här med en mörkbrun skugga, så det går från svart till mörkbrunt. Vi har kommit till bryn, och där, jag är lite stressad över det här, för att jag, alltså hon har liksom inte mycket utrymme mellan ögon och bryn. Men mina bryn, jag tror jag måste måla mina bryn längre ner. Jag tror jag måste göra det med skugga faktiskt. Okej, det här börjar come together hörni. Alltså från sidan ser det galet ut. Ju längre fram jag kommer på brynet, desto ljusare kommer det vara. Sen kommer jag lägga lite hårstrån här också. Så kommer jag binda ihop det med min näskontor. Jag tar lite concealer och städar upp här. Och så sätter jag det med vit ögonskugga. Det här hjälper också till med lite mer dimension i ansiktet. Och så ett par fransar. Nu dränker jag mig själv i mascara, för Kim har ganska långa nederfransar.
Och nu har vi kommit till läppar. Och jag ska väl fylla i det ända ner hit, va? För att när jag kollar rakt fram, alltså, nu ser galet ut. Men det blir typ lugnt. Och hon har en ganska bred, alltså, amorbåge här uppe. Jag måste ta lite av den här vita krämgrejen som jag använde innan och förstärka den här highlighten här. Kims liksom näsborrar går lite mer, om jag kollar framifrån så går de lite mer uppåt så här. Ser ni Kim på mig? Jag vet inte om jag gör det. Nu ska jag sätta på mig en liten wig. Nu ska den här wig-capen på. Så trycker vi in allt hår. Jag vet inte om det här är en perfekt Kim K-wig, men vi får se vad det blir av det här. Varför är jag så puffig? Den här peruken ska plattas för att den har blivit lite vågig här i luggen. Och så tänker jag att den ska, liksom, den ska ligga så här bakåt, för att om den ligger framåt så, alltså, den är ganska kort. Och ligger den så här så ser det ut som att den är lång och liksom ligger på min rygg. Jag måste ha ett läppstift här också. Okej, hörni, glöm inte bort att kika in C-more, så finns länkat i beskrivningen. De har en massa amerikansk reality ifrån Hayu. Bland annat Keeping Up with the Kardashians, Million Dollar Listing, Real Housewives of Beverly Hills och en massa annat trevligt. Vad tycker ni om den här looken? Har jag lyckats? Ser ni Kim? Alltså, är det liksom en... Jag ser inte ut som mig själv, men jag vet inte om jag ser ut som Kim. Hur som helst, det var allting för den här videon. Puss och kram, vi syns igen i nästa. Stay flawless, I love you. Bye.